days? Is that it? What? Now I'm completely unprepared. Why did you tell me that? Now I'm freaking out. Det kommer ju kännas jäkligt coolt. Sist jag var där så var jag 12 år. Då kollade jag på Guns N' Roses när de spelade på Stockholms torg. Det var sist jag var där och då tänkte jag, fan, det är ju det här man ska hålla på med. Alltså. Så det ska bli, det blir nog mäktigt att dra första ackordet där ute och känna trycket. Ja, jag är nog Kiss. Första konserten jag någonsin gick på var Kiss, 88. Crazy Nights turnén på Hovet. Det var 11 bast. Barnförbjudet. Efter giget får vi hoppas att det blir en jäkla fest. Det skulle vara jäkligt kul om man fick träffa Gene. Prata lite mer. Bli starstruck. Nothing that we can expect. Even though I've played some big shows in the past, this is something different. I've never played a show like that where I'm fronting the band in front of this sort of stadium sort of setting.